did that. I never did that. And I even told you about like that you put that in and you pulled it on my phone and tell me how much you're gonna have.
Thank you.
man se den runda in i. Det är hårt. Nu börjar man bara fela den där. Är det tummen upp? Det är tummen upp. Det är fyra tummen upp.